Hej, idag är det söndagen den 8 augusti 2021. Nu har jag köpt multisprayolja för insuge och utblåse. Tänk köpa VD40, och det var tack vare en kommentar. Har ju VD40 i loppen. Och tänkte jag, för i loppen är inte lätt. För det måste man ta bort grejer, den här kåporna tänkte jag på. Men sen kom jag på att jag kan ha i skorsten. Och sen tänkte jag på att jag kan ha i insuger. Men skorsten blir väl svårt, för att då måste man fylla upp ända upp hela den här kröken först. Så måste man få någon enkel olja. Så att det får jag göra. Men insuger kan man ju ta bort den här skruven kanske och spraya in. För den är en sprayburk. Och sen som Alexander sa, man kan ta bort de här till utblåse. Så kan man spraya där, men de där vill sitta hårt. Men man kan ju börja med insuger, får man se. Jag har känt på motorn en dag och den sitter fast. Nu är jag två filmer likadana nästan. Och den ena gör barnbenen så alla kan se. Och den andra barntillåten, den andra gör inte barntillåten. Och det är för att ni kan göra kommentarer. Och den här filmen tänkte jag att ni kan göra kommentarer till. För att ni har någon förslag. Det kan ju vara kul att ha kommentarer då. Ändå. Till den här filmen eller till en annan film. Jag är fortfarande 1936. 1936.